Hallå allsammans, Bingis här och välkomna tillbaka ska ni vara till ännu en video. Idag kör vi lite mer, jag tänkte precis till LSP Fair, men det är faktiskt inte. Vi kör lite mer Prepper 3D, eller Flight Simulator ska man väl säga. Men det är Prepper 3D. I alla fall, vi ska, eller vi ska flyga från Wien till Gdansk idag. För att, och vad heter de, de där polska företaget som gör sceneries gjorde ett nytt scenery dit. Jag tror det släpptes för typ 3 veckor sedan kanske. Och det var typ såhär Polish Airports Volume 1. Och med den fanns Gdansk, Katowice, Lublin. Och så var det en till flygplats som jag inte kommer ihåg vad den hette. Men jag ville flyga till Gdansk idag. För Gdansk är, det är bra och nära känner jag. Det behövs. Så ja, vi ska köra dit. Om något gäller skäl, eftersom jag uppdaterat mitt Prepper 3D, så fungerar mitt G6. I don't know, jag vill inte installera om hela mitt Prepper 3D, men om jag behöver göra det så får vi göra det. Jag har funnits andra lösningar, men jag har provat några, jag har inte provat alla. Så jag ska prova den först och helt klart lösa det till nästa avsnittet. Men i alla fall, som sagt, jag vet inte, jag hade tänkt att vi ska flyga med den här... 70 anniversary skinnet. För det är jävligt nice tycker jag. Ja, i alla fall. Jag vet inte vad jag bara blandar. I alla fall, vi börjar som vi gör alltid när vi kommer in i planet. Vi vad är det man alltid brukar göra? Jag vet inte. Vi kanske jag börjar göra typ så här checklist eller något, men det tar så lång tid, så kanske inte börja göra det. I alla fall, vad jag tänker göra nu är att aligna IRS. Man borde inte göra dem så ut, man borde göra en i taget, men... För att snabba upp processen lite grann. Emergency exit. Vi kan göra så här istället. Så man ser lite bättre. Emergency exit lights tar vi på armed and on. Eller on and armed blir det. IRS är align, perfekt. Jag tänker inte riktigt köra med... Nu gör jag bort mig lite grann här. Okej. Och vi ska flyga på flygnivå 380 så vi kan stoppa in det direkt. Jag ber om ursäkt om ni hör scrollen väldigt tydligt för den ligger precis liksom bakom mikrofonen här. Men egentligen ska jag liksom bara ta en vinkel, men scrollen är jättehög så jag vet inte, jag kan inte riktigt hjälpa det. Jag skulle kunna sätta det jättelångt ifrån mikrofonen, men jag ska försöka inte scrolla så mycket. Okej. APU kan vi faktiskt vänta med lite grann och starta. Annars ser allting bra ut här på den här sidan. Vi ska börja med att stoppa in vår... jag har ju faktiskt gjort det var busigt av mig. Nu ska vi se, vi ska ha med oss... jag vet inte om jag glömde säga det kanske. Trippet ska ta 1 timme och 7 minuter. Så det är lite... det är rätt så kort, det är ingen större fara. Det kan nog bli rätt så... jag tror inte, jag har kollat, jag har inte flytt till Dub, eller Gdansk än. Så det kommer, ni kommer få liksom lite first reaction på mig där. Något vi klickar redan gör nu. Okej. Bort med dig. Något som jag tycker vi kan göra är att vi kan stänga dörrarna. Vi har no views i dem. Framförallt bagageluckorna. För vi kan inte lasta på någonting. Vi får låtsas att vi lastar på. Något vi får sätta in är vår... vi ska stoppa in flygplatsen först. 40L. L-O-D-V. Vi ska se. Vilken gate är vi på?
Ja, det vore ju något att veta. Nu ska vi se här. Här står det. Charlie 3-2. Ska vi se om den tar emot det. Kommer antagligen inte ta emot det. För att den inte gör det bara. Nej, gjorde den inte. Okay. Så vi kan bara stoppa in den. It's good. It's good, it's good. Vi ska till Gdansk, vilket är Echo, Papa, Golf, Delta. Och jag har lagt upp en company route. Så det ska bli så. Jag tänkte vi skulle flyga SK 682. Det blir nog bra. Det är, jag hittar bara på det. Och landningsbanan vi hade tänkt använda tror jag är 2-9. Jag har inte kollat på ATC. Jag vet inte om jag har ATC online. Men om det inte är ATC online så kommer vi använda bana 2-9. Just because. Och vi har kollat på rutten här. Så att det är rätt. Det är Fox. Okej, vi kan bara kolla lite snabbt här. Sopab. Regli. Målil. Gruda. Och Oslo, perfekt. Och sen Oslo Tango, den är insatt där, perfekt. Vi kan aktivera den. Och så kan vi köra hårt här. Jag ska, vi ska köra på kostindex 15 idag, tänkte jag. Och vi har reserv 1, vi har ingen riktig reserv där. 380 ska vi flyga på. Och transition altitude återkommer jag till. Jag ska fixa den alldeles strax. D-rate. Jag har faktiskt inte stoppat in någon D-rate-grej här nu. Så vi skippar den för den här gången och sätter den nästa gång. Vi har 148 som vi är två. Vi kan stoppa in den direkt. Så där. Och flight director. Initial climb. Jag vet inte, vi kan kolla det också. Men vi sätter på 5000 just nu. Och så ändrar vi den. Heading roughly 290. Så. Ska vi ändra när vi kommer till banan. Och just nu så ska jag, vad jag ska göra nu är att jag kommer logga in på EVAO. Och sen kommer jag att kolla in kartorna för flygplatsen. Så syns vi alldeles strax. Okej, då är vi tillbaka här. Jag har loggat in på EVAO. Och det fanns faktiskt torn och approach på. Så vi har lite att se på. Så det är kul. Vi har en transition altitude på 10 000 fot. Och med det så stod det också på ATIS:en att vi är vi kommer få använda bana 2-9. Det var lite molnigt med sådär, men så är det liksom väder som vi vet liksom. Mer än det så är det inte så mycket relevant information, utan det är helt basic information. Så jag tycker att vi ska be om vår clearance här. Och så, ja, det gör vi, perfekt. Wind Tower, hello, Scandinavian 682 on stand Charlie 3-2. Information India on board, request IFR Gdansk. Yeah, Scandinavian 682, Wind Tower, good day, you're cleared, Danzig. Bakram 8, Charlie departure out of runway 29, initial is 5000 feet, QNH 1021. And your squawk is 5164. Cleared Gdansk, Wagram 8 Charlie departure. Initial climb 5000 feet and the QNH 1021. The squawk 5164, Scandinavian 682. Yeah, Scandinavian 682, readback was fully correct. Thank you. Okej, så det vill säga att vi har ju fått vår clearance där och jag har startat APU medan vi väntar det. Så vi ska se här. APU. Det var inte den, nej. Det var... Nej, vi kan inte se den här. Där är den. Nej, jag ser inte. Där är den. Nej, det var på trippel 7 när jag kunde se den. Men vi får vänta, vi får bara... Där var det, ja. Gud, jag är så dum, alltså. Det var länge sedan jag flög. Det var ju här du ser när... När den har startats. Och sen tänder den med lamporna. På typ produktionen är den automatiskt. Automatisk. I alla fall mer än det. Som sagt, jag har ingen. Gud, vad heter det? Jag har ingen G6 idag. Så jag kommer behöva använda F6-grejen. Men jag hoppas ni har förståelse för det.
I hope you have forståelse for it. It's very nice. Okay. Eller ja, it's not very nice. Men jag fixar det till nästa gång, helt klart. Mer än det tror jag vi är... Är rätt redo. Vi sätter in trimmen här. 474. 4.72. Sådär. Och... Ja, Lufthansa 1241. Wien Raider 134. Det är 675. Ciao. Ska se, 124, vi kan ställa in 124.67 tror jag det han sa. Jag är inte riktigt säker vad han sa. I alla fall, jag tänkte vi skulle börja göra pushback och startup nu, för det är god tid för det. Scandinavian med 682, request pushback and startup. Scandinavian 682, push and startup proved. Push and startup proved, Scandinavian 682. Okej, okay. Jetbrain åker tillbaka. 241, Wien Raider 134, det som är 675, ciao. Åh... för Lufthansa 1241, tack för att du säger. Ja, de där kon... jag vet inte. Nej, de där konerna tillhör oss, eller hur? Hur får vi bort dem då? Vi ska se. Ground... Nej, men de är ju borta. Då tillhör de inte oss, alltså. Whoops. Och vi ställt oss på ett par koner här. Vi ska se om vi gjorde det. Ja, vi gjorde det. Det här tillhör inte oss alltså. Härligt. Jag tror det här är en heavy stand. Därför. That's why. Okej. Okay. Electronics kan gå på. Och vi redan startar motor nummer 2. Och som sagt, vi kommer bara pushbacka rakt nu. Eftersom vi inte har... G6. Och jag hoppas ni har förtroende för det. Eller förståelse för det. 20 där. Starten. Allt verkar se okej ut. Oljetrycket har gått upp. Temperaturen. Och inga särskilda vibrationer. Vilket inte bra. Hallå, Berlin 265. Stand Charlie for one information. India requesting clearance to Düsseldorf. Düsseldorf. Very nice. Evelyn 265 Wien Tower, guten Tag, you're cleared Düsseldorf, details 1 Charlie out of 29er, initial is 5000 feet, QNH 1021, and your squawk is 6162. Cleared Düsseldorf, details 1 Charlie departure route out of runway 29er, initial climb 5000 feet, QNH 1021, squawk 6162, Evelyn 265. Start nummer 2. Ett, mina. Motor revver upp. Trycket stiger och temperaturen stiger också. Inget särskilt vibration, vilket är jättebra. Och så lägger vi till bränslet. Och som jag brukar göra så glömde vi att starta klockan, vilket vi gör nu. Motor fortsätter. I rätt takt i alla fall. Inga fel. Recall. Ja, electronics såklart. Kommer att fixas när vi har startat motorn. Och där ska motorn vara startad. Ska vi se. Recall. Ska vi se. Här har vi aircon. Det är någonting som är här exakt. Vi klickar på Pax. Stänger av den. Det är bara för att det dubbla liksom. Copy to wind and clear to land runway 29. KLM 034. Perfekt. Och vi ska sätta de här på continuous. Vi kan stänga av appen. För vi behöver inte ha på den. Som sagt. Vi kollar recall igen. Och vi får inget tillbaka. Så det är allting som det ska. Vi kan nu begära ett taxi. Så vi ska bara se så att det blir lite fritt på frekvensen här. Så att vi kan börja prata. Scandinavian 682, request taxi.
Scandinavian 682, standby, please. Medan vi väntar ska vi stoppa in vår departure som jag kom på att vi inte hade gjort. Så vi kanske borde göra det. Jag är för snabb. Här. Vagram 8 Charlie. Det står bara WGM eftersom det är en VOR. En VOR har tre bokstäver i början. En waypoint eller en RNAV waypoint har fem bokstäver. En NDB har två bokstäver och så vidare. Så där har vi den. VGM 8 Charlie. Och en SID och Star är alltid fem bokstäver tillsammans. Jag tror de är det internationellt också. Jag tror de är det i USA. Jag tror det är USA. USA. Jag är min 682. Taxi toarding point. Runway 29. Via Lima. Exit 2. And Alpha 3. Taxi holdpoint runway 29 via Lima, exit 2 and holdpoint alpha 3, Scandinavian 682, thank you. Okej, så vår lilla rutt kommer bestå att vi kommer åka igenom på line 33 via Lima, good day, Vina, exit 2, so, holdpoint alpha 3. Austrian 1901, with you, gates, Charlie 37, info India, request IFR clearance, not Munich. Austrian 12901, Wien Tower, good day, you're cleared München, Sydney 1 Charlie departure, out of runway 29, initial is 5000 feet, QNH 1021, and your squawk is 6115. Så, något som jag glömde göra det där var att stoppa in RTO och sätta på taxiljusen, men det var det. 1 Charlie departure, out of runway 29, initial climb is 5,000 feet, plan route squawk 6112 and QNH 1021, aperture 1901. Austrian 1291, negative squawk is 6115. Sorry, 6115 for Austrian 1291. And Oscar Mike Lima, hold position. Och där, just det, jag köpte faktiskt Aska och AS-16. Wow, vilket bra beslut. Ser ni hur molnen ser annorlunda ut? Jag säger bara, wow, ni kommer att se när jag kommer upp i luften. Det är helt amazing. Vi kommer att se det sen. KLM 34, taxi to gate Charlie 31 via Mike, exit 11 and taxi lane 33. Taxi to gate Charlie 31 via the Mike, exit 11 and then and taxi lane 33, gate Charlie 31. Charlie 31, okay. KLM-34. Det är också något som jag tycker framförallt med de här online-nätverken är helt amazing. Även om vi alla har liksom olika slags ursprung, I don't know, både etniskt, kulturellt, religionmässigt, litteraturmässigt, alltså whatever, så kommer liksom ännu liksom här, den här flight simulator-grejen, det är liksom det som bringar oss ihop mer eller mindre. Det låter jättekonstigt, men it's crazy, och det tycker jag är sjukt kul att verkligen, även fast vi är olika så tycker vi om detsamma och vi kan liksom enas och liksom tycka detsamma, vilket är helt amazing. Och det finns folk som gör det här, alltså skapa plan, skapa det här scenery, alltså det här scenery, jag vet inte om jag sa det förra avsnittet, jo det sa jag, att hur amazing det verkligen är. Ser ni inte amazing det är? Helt brutalt. Evelyn 265 requesting push and start. Evelyn 265 push and start approved. Jag vet inte, jag blir bara fascinerad av över Evelyn 265. Jag tycker det är bara skitcoolt.
man möter så många olika slags människor. Det är både från unga åldrar, min ålder, 20-årsåldern, 30-årsåldern. Alltså det går ändå upp till 70-årsåldern. Det är jättekul tycker jag. Tech delay 1 minute. Och denna Oscar Mike Lima. Se vart den är. Väl, vi ska höga här på exit 2 och till honom point alfa 3. Vilket vi kan nog använda eftersom vi inte har någon D-rate. Annars skulle jag nog requestat alfa 1. Men det här är tror jag den är 3500 meter lång. Så det är it's all good. Det borde vara all good. Och som jag kollade för på vädret på Gdansk för en och en halv timme sedan ungefär. Och det regnade faktiskt. Så jag har aldrig kört när det regn i den nya A16. Och just det, jag vet inte om jag berättar vad det var. Aska, eller Active Sky Cloud Art, är mer eller mindre Rex Soft Clouds tror jag. Ah, jag vet inte, jag kan ha fel. Men alltså du vet, månen ser jätteannorlunda ut. Och vad den gör att du kan liksom, när du lyfter så har du inte samma slags månmodeller som när du till exempel landar. Utan månen kanske ser annorlunda ut här i Stockholm som de gör till exempel i Mallorca. Bara sådana här små saker gör det verkligen. Och AS16 är liksom vädermotorn som är uppdaterat nog grymt. Och jag tycker den är helt amazing. Så vad ska jag just nu att aktivera väderradarn. Vi ska starta den. Vi ska starta squawken. Taxiljuset kan gå av. Lamporna kan gå på. Och väntar bara på att få åka ut på banan. Vi kanske inte ska sitta på dem än. Allting ser bra ut. Vi kan sätta på autotrottel. På väderraden ser vi bara några små pluppar här bakom. Men det är inget större. Så är det beskimmer. En scanner med 682. Ready for departure. Scandinavian 682, wind 300 degrees, 1-2 knots, runway 29 cleared for takeoff. 29 cleared for takeoff, Scandinavian 682, thank you. Okej, okay, så vi kan sätta på lamporna nu, för nu har vi fått takeoff clearance och vi får lyfta mot Gdansk, yay! Passagerarna är all happy och det är nice. Nu ska vi se, vi ska nog ta den här lite längre rutten här. Oj, svarta skärmar. Eller svarta byggnader menar jag. Det är väl KLM 734 on the blocks. Det är KLM. Det är gamla serie. KLM 734, leaving approved, ja. Switching to Unicom, thank for the service and contact KLM 734. Nej. Faktiskt, tyska och holländska låter lite roligt. Dutch heter det väl på engelska. Men det låter jätteunderligt på. Alltså det låter typ som nu är inte jag expert på tyska, men det låter som lite som en, det var en tysk som var full som pratade, mer eller mindre. Det är det faktiskt. Det tycker jag är rätt coolt. Att de är så influerade av varandra. Fast det kanske var en full tysk som bara ja, nu ska vi hitta på ett annat språk här, så ska vi flytta till Holland liksom. I don't know. I alla fall, vi ska lyfta nu så vi kanske borde koncentrera oss lite på det. Vi håller oss på centerlinen. Och rotate. Pause the climate, gear up. Och sitta på V-nav, R-nav. Så fort vi kommer upp i luften. Så. Och ska vi följa dem också. Vi måste snart byta till ATC här så kan jag inte flyga så länge till. Jag ska försöka en stund till då i alla fall. Jag svänger, jag flyger fortfarande manuellt. Sen ska ni även 682, Wien radar 134, det som är 675, good flight, bye bye. Wien radar 124, det som är 675, och scannerna 682, thank you, I'll feed us in. Berlin 265, requesting taxi. Ja, han svarar inte tillbaka, så det är antalet i den frekvensen.
Vilket inte var. Vi ska kolla på våra kartor här, vad det var för frekvens. Har vi det som hjälp? ILS kanske? ILS-kartorna, där står det. 134 tror jag det var. 134 122 nej. No, it's not. Jag tänker bara gå på webb och kolla i så fall. Visst, det här borde man egentligen inte göra, men du, jag var ju rätt. 134.67. Jag hade fått tvåan fel där. Okej. Så, nu på Winray där. And we read hello, Scandinavian 682 5000 feet and on the 8 Charlie departure. Scandinavian 682, we now identify to low, continue climb to level 240, direct Ledva. Direct Ledva and climb flight level 240, Scandinavian 682, thank you. Alright, så vi stiger flygnummer 240 och vi klickar på den här knappen massor med gånger och direkt Ledva. Kommer svänga lite vänstersvängar. Scandinavian 682 and keep caution, there's a traffic, crossing traffic, company Boeing 721-100. On level 110 will cross you from left to right in about 2 minutes. Scandinavian 682 will have a lookout for this traffic. Okej. Så som vi ser här, så är det ett plan här som ska korsa mig om ungefär 2 minuter så, tror jag. Nej, left to right sa han, eller hur? Så vi ser inte honom på T-kassen än. Han ploppar nog upp där snart. Så kommer nog, han flyger på flygnivå 100. Men jag tror om 2 minuter sa han. Så vi kan möta honom, men vi kanske inte möta honom. Jag tror inte vi möter honom, för vi stiger på rätt snabbt faktiskt. 2 for another traffic information, Boeing 737-800, crossing you from the right to the left. 8000 feet climbing. Där ser vi honom. Där ser vi honom. Right and left and coming off on federal 8000, also 2 for another. Skriven 682, stop climb level 100. Stop climb 100. Scanner 682. Traffic. Your car off in slide past the banana. Wind radar. Jag ska bara descenda lite igen. För att vi är lite för högt. Vi ska stoppa climb flygnivå 100. För det är precis trafik över oss. Så precis 1000 fot över oss. Någonstans här är han. Nej, där är han. Där är han ju. Hej då. Livet är kul alltså. Livet är kul här. Där flyger han iväg. Det är lite knappt så vi ser honom. För det är, vi är liksom i moln. Det är mer eller mindre i moln. Right. Ja, för jag ser ingenting här alltså. Jag ser knappt någonting alltså. Det är jättevitt. För det är succéter att jag 200. Right 200, holiday is also clear. Och jag tror vi passerar i trafiken så det är... It's all good. Scandinavian 682, continue climb flight level 240. Continue climb flight level 240, thank you, Scandinavian 682. Yeah, så, kan vi fortsätta stiga? Austrian 249, turn right heading 150, descent altitude 6000 feet, QNH 1021. Right 1, 5 0, 3 0 6 0 5 0 1 0 2 0 0 0 0 0. Och det där är varför vi har ATC här boys. Liksom det där, tänk om det skulle vara på riktigt. Det där skulle liksom, wow vad det var nära. För jag fick till och med den här, jag ska stänga av allting bara. För jag fick till och med den här, det var gult. Och de sa, och de sa traffic, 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 traffic. Vilket är liksom... ja, det är liksom, that's really close. Det kan gå ännu närmare att det liksom säger, oh, they said now. They said now, like climb. Climb now, eller whatever. 249, immediate right turn heading 180. Men, ja, det här var liksom... Yeah, this was pretty intense, som jag säger så. Och, yeah, you don't get that every day.
Nu börjar jag prata engelska något jävla skäl. Och något jävla skäl. Scandinavian 682, Unicom, Montreal, just simulated, bye bye. Switching to Unicom, Scandinavian 682, auf Wiedersehen. Och det där betyder att vi är nu på Unicom och vi har faktiskt ingen ATC, eller dessvärre ingen mer ATC till Gdansk. Men vi kan hoppas att det kanske lockar på någon, I don't know. Det är ju trots allt måndag när jag spelar in det här, så det är ingen direkt polsk online day om jag ser så på IVA idag. Utan det är väl imorgon på tisdag skulle jag gissa på. Så jag flyger lite på fel dag, men faktiskt på tisdagar så har jag skola, jag börjar klockan kvart över 8 och jag slutar klockan 6. Så jag har jättelång dag, utan jag har en jättelång dag på tisdagar. Så jag kommer hem vid 7-tiden och då brukar jag oftast vara jättetrött, för då har jag liksom... Okej, min dag, den börjar kvart över 5. Åh, gud vad snackar jag om, kvart över 8. Kvart över 5, åh herregud, jag ska aldrig åka. Kvart över 8 och går till skolan till ungefär 1:30. Så det är ju inget jobbigt. Okej, där liksom, det är första snittet klart. Det är liksom skolan klar, done. Efter det så har jag ungefär 3,5 timmar håltimme. Kan jag räkna klart? Nej, 2,5 timme håltimme. Och det är liksom, det är rätt långt om man inte har någonting att göra det. Men alltså, jag bor 1 timme från stan. Så att åka hem under den håltimmen är inget som är optimalt för mig. Och kanske undrar, varför har du håltimme då? Varför går du inte bara hem liksom? Varför, vad har du för lektion klockan 5? Eller 4 menar jag. Jag går på, ska vi fortsätta stiga här bara. Så att vi jag glömmer bort det. 380 ska vi upp till. Och ska vi synka den här. Så. Och någonting som jag... då går jag på modersmål på eftermiddagen. Och där tog jag bort autopiloten åt hela skärmen. Den är det på igen. Och det är så det är. Och sen kommer jag hem och sen är jag trött och sen vill jag lägga mig. Så under den lilla håltimmen så brukar jag också träna. Så man får liksom, jag har ändå tid, så fint det. Så det är så som mina tisdagar ut. Så därför är det lite tråkigt, för jag kan inte vara med på någon av de här online days på tisdagar. Vilket är jättetråkigt, tycker jag. Men I know, you get to live with that, hey. Och jag menar, kolla inte ut. Alltså det är, om ni kollar ut här så ser ni att marken inte laddar ordentligt. Alltså jag, ingen aning vart det är för något. Jag har sökt på Google och jag vet inte alltså. Jag har inte sökt ordentligt, men jag har sökt lite snabbt. Jag hittar inget. Alltså det känns som att det här problemet borde liksom finnas på Google på första sidan liksom. Men om det är någon som har haft samma problem, skriv i den här kommentaren på någon lösning om det finns. Jag vet inte om det finns, men det borde ju finnas. Vad fan, så här ska det inte vara. Det ska inte vara så här suddigt, ser ni? Det ska inte vara så där suddigt. Jag ska visa er när det kommer till Gdansk, för det kommer absolut, alltså det är som att det laddar jättelångsamt. Om kollar top down view. Ja, exakt, kolla, det är jättesuddigt. Men kolla ner, det ska inte vara så här suddigt. Det brukar inte vara så suddigt, i alla fall inte för mig. Så det är liksom jättetråkigt. Men, I don't know, det är ett problem för en annan dag. I alla fall, vi ska sticka till cruise och sen syns vi när vi kommer till Top of Descent. Syns vi snart.
Så vi börjar bli jättenära vår top of descent här nu. Så det är lika bra att vi börjar. Jag hade tänkt att vi skulle gå på Arnav Approach 2.9. Och så blir det Oslo, eller Oslog, ett Tango Arrival. Jag ska nu se GD 903. Kommer inte behövas, tror jag. Vi kan kolla nu. 907, 903. Okej, det behövs. Iplam. Okej, perfekt, execute. Och jag ska se, den ska räkna ut vår top of descent. Och det verkar vara ett bra tag kvar, tror jag. Där är den, okej. Så lite längre fram. Men vi ska börja vara top of descent strax. Det börjar bli lite småmörkt här. Så vi ska sätta på våra lampor. Lite ljusare blir det i alla fall. Inte så mycket, men the small things. Vi kan sätta vår attitude på vad ska vi ta? 160 kan vi börja med. Okej, så jag kan enkelt bara berätta att det är rätt så lugnt faktiskt. Vinden är 010, variabel 080 på 8 knop. Bra med visibility och det är moln på några på 500 fot och broken 800. Så den kunde helga på 1022, men det är inte så allvarligt. Det är rätt lugnt. Okej, så jag vet inte, vi har gjort en ILS approach de tidigare flygningen, om jag har rätt. Tror det är Landvetter, vad var det, Stavanger. Bergen, Oslo. Ja, okej, de flesta, de jag flyger till har varit ILS approach. Nu kommer vi flyga en RNAV approach, vilket betyder att en RNAV är, alla waypoints på en RNAV är baserade på olika koordinater. Och det betyder alltså att vi kommer inte ha några instrument som leder oss in direkt, utan det kommer vara en ungefärlig. Vi kommer använda LNAV och VNAV för att descenda på finalen och vara horisontalt korrekt liksom. Men vi kommer inte att det är det vi kommer inte att aktivera någon ELS, vi kommer inte behöva aktivera någon frekvens här, utan vi kommer behöva fler manuellt. Det är typ det. Så det ska vi göra. Och något som vi kan stoppa in redan nu. Nu börjar vi descenda här. Något som vi kan eller ska stoppa in här. Det är våra minimums. Det ska vara 740. Så. Så nu kommer den kalla ut till oss, approaching minimums och sånt där. Så det är rätt nice. Så på 740 fot så måste vi visuellt med banan. Och vi kan se att det börjar bli jättedimmigt av något jävla skäl. Men vi får hoppas att det kommer lite moln här nu så vi kan visa upp de här molnen. Men I don't know, vi kanske inte får göra det. Vi hoppas på det. I alla fall från nu så tänker jag kommer vi bara fortsätta sända, inte mer än det. Och vi kommer att ja, det är det vi kommer göra. Så vi syns när vi närmar oss flygplatsen. Okej, vi har svängt just nu på base. Och oj gud, vilka fett fingrar vi har. Eller fett grejer det. I alla fall vi ska sätta på standard connage på 1022. Och vi svänger bas just nu. Vi har satt ut flaps 2. Och vi har en VRF på 146, vi ska landa med flaps 30. Och som sagt, banan är bara 2800 meter. Så det är liksom, ja, det är good enough. Vi klarar oss med det. Men vi måste descenda lite mer nu, eftersom vi ska bara på 5000 fot på Golf Delta 903. Men annars har vi inga mer restriction än det. Jag var tvungen att starta om Active Sky Next för att jag hade inga moln. Och vi läste ju på ATSen, eller förlåt, vi läste på metern att det var lite moln. Och nu, ja, nu är det moln i alla fall. Så det är väl huvudpoängen. Och som vi läste så var månen väldigt långt ner.
500 fot tror jag den längsta var, men det var few, tror jag. Tror jag ska göra en kyrka? Nej, jag tror faktiskt att det var 500 fot few, så vi borde vara okej. Om vi inte har riktigt otur att åka, om inte det finns ett jättestort moln precis ovanför flygplatsen vid det här tillfället. Så vi hoppas på att det inte finns. I alla fall, vi tar flaps 5 här just nu. Och vi ska sakta ner till 180 knop. För vi är ju faktiskt på finalen nu. Du, de här effekterna tycker jag är så coola. Ser ni? När man åker förbi typ såhär moln. Eller över moln. Det är sjukt häftigt. I alla fall, vi följer med vår profil här. Åh, gud. Vi är fortfarande här. Fan vad coolt. Men just nu ser vi absolut ingenting. I alla fall för tillfället. Nu ska vi se. Så. Vi ser om vi kan... Ja, jag vet inte. Vi är lite över vår profil här som ni ser. Men det är... Vi ska på 500 fot där. Men det är it's all good. It's all good. Och vi får nu fortsätta descenda helt enkelt med vår... Vinar, precis som den tycker. För jag tänker lite på den. Och vi måste ner till ungefär 1000 fot. Jag kommer ta kraft, eller jag kommer ta bort autopiloten så fort jag ser flygplatsen. Men jag ser ju inte någonting just nu. Min plan är att vika det via Echo, så att vi snabbt kan åka in på terminal 1 eller 2. Jag vet inte riktigt vilken vi kommer vara på, men vi får låtsas att det är terminal 1 eller 2. Någon av dem. Vilken sten som nu ser cool ut tar vi. Jag har inte riktigt kollat tyvärr. Vilka som är internationella och vilka som är... Ja, vanlig grej. Eller vilka som är internationella och vilka som är domestic. Jag har sett på skock 2000 medan vi är på GR. I alla fall, missed approach. Då blir det heading 108. 108. Till Golf Delta 851. Nej, förlåt, jag kollar på fel kartor. Kollar på fel håll. Okej. Så något som jag såg just nu, jag hittade faktiskt en karta för en temporär ILS av något skäl. En Localizer 2.9 i alla fall. Så om vi behöver en Localizer så kan vi faktiskt använda den. För vi kan åka lite... För alltså, jag menar om månen är för högt upp. Och för vi måste ha sikt vid... flygplatsen vid 740 sån här grej. Vad snackar jag om? 740 fot måste vi ha syn på flygplatsen. Vi börjar se marken nu, så det brukar vara ett bra tecken. Men vi är fortfarande på ungefär, ska man säga, kanske 15 år kommer jag final. Gissa på min höjd bara just nu. Jag räknar bara lite snabbt. Vi ska vara på 3000 fot på 7,7 dm. Så när vi är på 7,7 dm vet vi att vi är på 3000 fot i alla fall. Så långt kommer vi veta. Och go run procedures för den är 280. Förlåt, 288. Så det är rakt fram. Ja, det är rakt fram. Och vi ska stiga till 3000 fot. Men för just nu så får det vara på 1000 fot där. För vi måste ner med ELS'en helt enkelt. Eller förlåt, Arnäven. Se, vi kan ta flaps 10 och så kan vi ta gear down. Flaps 15. Ser fortfarande inte flygplatsen riktigt än. Snar framtid blir det nog. Och så sagt, alltså jag har varit väldigt, väldigt så lucky med mina landningar de senaste flygningarna. Och jag menar, jag har ju bara, det var liksom den enda gången när jag flög de här flygterna, så är det liksom den enda gången jag flyger dem. Så jag flyger inte liksom om dem flera gånger bara för att det blir en dålig landning. Så om det blir en dålig landning så liksom, I don't know. Alla har en dålig landning någon gång. Så, men jag säger nu bara för att det kan vara lite dålig landning, för jag har inte flyg på ett bra tag här nu. Så vi får se hur det blir. Och om ni fortfarande kollar, klicka gärna i beskrivningen. Så kan ni se att jag har ett schema. Och där ser ni när det kommer komma upp
mina videor helt enkelt. För att det ska bli lite enklare och enklare att kanske, I don't know, kunna veta när videorna kommer ut och så. Och då visar jag också om jag spelat in dem, redigerat dem, laddat upp dem och så vidare och så vidare och så vidare. Och så kan man också se, för jag brukar ofta skriva in där vilka flighter ska flyga, så till exempel på nästa city hopping. Ja, nu ser vi flygplatsen. Det ser lite ljusen, lite svagt där. Man kan oftast du kan oftast se liksom vilka flygningar jag kan flyga, eller om jag kan flyga en long haul eller whatever. Liksom se vad det, hur det blir där. Och jag ber om ursäkt, alltså kolla, det är det här jag säger. Texturerna laddar inte. De laddar jättelångsamt. Så de kommer ju komma efter ett tag, men alltså det är liksom, jag kommer innan landa för det. Vilket är jättetråkigt tycker jag. Men jag tänker ta kontroll över, vi sätter den på 3000 fot. Och så ska vi ta kontroll, sådär. Och så har vi full kontroll över flygplanet. Vi ska aktivera speed brakes. Och så ska vi försöka landa här. Vi får försöka tänka att det är jättefin scenery här. Men ja, det är det ju inte för tillfället. Just det här. Vi vill inte ha den 130. Jag tror det var 143. Jag är inte riktigt säker. Sådär, okej, nu ska jag koncentrera mig. Okej, nu ska vi se. Kan vi kolla nu? Oj, 146 skulle det vara. 146, 152 ungefär. 151 skulle det vara. Okej, nu blir det lite. Så, nu är andan. Nu är jag klar. Okej, nu ska vi försöka landa. Åh, gud vad mycket bilar det var. Holy shit. Och nu är för lågt. Åh, gud, grabbar, jag ber om ursäkt, men man har lite mer att göra just nu. Jag är, det här går nog bra. Det är ingen fara. Vi är lite lågt, så vi sätter på lite kraft här. Flaps 30, autobrakes 2, speedbrakes armed, landing checklist complete. Vi ser banan, allt är good. Vi har dock ingen mark, mer eller mindre. Oj, gud vad mycket bilar det var. Sådär. Och ska. Landing. Lite sen touchdown där, men ah, ja, whatever. Det var inte riktigt heller på centerlinen där. Ska vi se, åh, vi missade eko också klart. Ah! Det var en jättelång float där för mig. Tyvärr. Så det var väl det. Annars gick det bra. Vi har landat på Gdansk. Åh, herregud, jag. Ah, approachen var inte alls nice. Den var lite åt helvete. Ska sätta på taxiljusen. Den här kan gå av. Skåken ska av. Ska vika lite här framme. Vi kan så fort stänga av klockan. Så vi tog 3 minuter längre än vad vi egentligen hade planerat. Och vi viker lite längst ut, vilket betyder att vi får lite längre taxning. Men terminalen ligger lite där, så det är helt okej, helt okej. Nu ser jag. Inga lampor, nice. Det kan vara rätt så mörkt, men terminalen är upplyst som sagt. Jag har taxiljusen på, men de verkar inte visa sig upp. APU satte jag på, perfekt. Något mer jag behöver göra. Flaps är uppe. Och det är egentligen inget mer som jag behöver. Flight director kan gå av faktiskt. Väderradan. Wow! Hello. Honom såg jag faktiskt inte. Där såg vi honom, ja. Perfekt. Vad kul. Jag var inte alls redo på det där nu. Det där var... What? Ja, vi har faktiskt lite ljus där framme. Så. Men inte så mörkt än, så det är rätt lugnt faktiskt. Man märker verkligen att det blir... Att det har mörknat lite. Men det där är typ exempel på... What's come backtracka ännu mer? Det här är verkligen hela landningsbanan. Okej, okay, whatever. Jag ska klicka se emot. I alla fall, det är typ så ett exempel på hur
hur Unicom ser ut. Men ja. Yeah. Så är det. Man får klara sig med det. Och vi kan ställa oss vid terminalen skulle jag tro. Kan snå upp här, svänga vänster upp, höger upp, längre upp. Som sagt, approachen är inte så glad på, men man får klara sig. Men jag tycker verkligen om den här scenariet. Alltså jag tycker om jag vet inte uttala deras namn, men deras scenariet verkligen. Jag tycker om, gud, verkligen deras words of scenery. Wow, it's amazing. Tycker om det jättemycket. Gate 2-6, kan det vara något, förlåt? Kan det vara inte 2-6, 2-4. 2-4, kan det vara något för oss? Kan det vara något för oss? Och så ska vi se, ska vi få... Försöka parkera bra här. Och en vänstersväng, skarp vänstersväng. Så där, perfekt. Perfekt. Nu har vi ingen riktig linje här, eller någon riktig gubbe som visar oss var vi ska stanna. Men vi får lita lite på, för vi sitter basically på ett hjul. Vi sitter på hjulet, så om vi har liksom typ så, det där borde bli bra. Vi sitter ungefär på hjulet skulle jag kunna tro. Och APU:n är på. Vi kan stänga av motorerna och ska se hur hjulet hamnar. Okej. Okay. Yeah. Vi kunde ha kört lite längre fram. Det kunde vi. Okej, okay, så vi sitter faktiskt lite längre bak. Så vi ser, vi sitter här. Vi sitter faktiskt lite längre bak i hjulet. Mycket längre bak. Men vi var på sträcket i alla fall. Det tycker jag kan få ett godkänt. Ska vi se när han lyfter här då. Han lyfter den. Där är han. Nej, det missade jag. Han flög in i månen, ja. Så är livet. I alla fall, det här blev vår flight till Gdansk. Och jag hoppas ni tyckte om den här. Jag ska sätta igång mina taxiljus. Så det. Jag har flygit från Wien. Eller vi har flygit från Wien till Gdansk. Och välkommen till Gdansk. Det här är faktiskt en jättefin stad. Jag har inte varit här, men jag har blivit tillsatt en jättefin stad. Det kommer bli helt enkelt slutdestinationen för den här videon. Den nästa video kommer flyga någon annanstans. Jag tror jag kommer flyga till Tallinn. Och jag kommer komma om 2 veckor. Så om ni vill veta i förväg liksom, var ska du flyga nästa vecka, eller var ska du flyga om 2 veckor, var ska du flyga nästa avsnittet, klicka på mitt schema i beskrivningen. Det står liksom i anteckningarna. Så kan ni också se när mina videor kommer upp och livestreams, för att säga så. I alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Jag uppskattar det absolut jättemycket. Och glöm absolut att klicka på gilla videon, gilla knappen, och kommentera den här videon. Så hörs vi absolut i nästa avsnitt. Ha det bra, hej då.